Slags andra klassens medborgare. Och tänker jag främst på kvinnors villkor och löner i arbetslivet. De är fortfarande inte alls på långa vägar jämställda. Låt mig också säga, jämställdhet är ingen kvinnofråga. Det är en fråga som är central för oss alla, oavsett kön eller ålder. För att åstadkomma jämställda löner är det absolut nödvändigt att de manligt dominerade branscher på svensk arbetsmarknad tar ett betydligt större ansvar än vad man gör idag. Min erfarenhet är att i samtalen är vi alla överens om vikten av jämställda löner. Men när det sedan kommer till praktiken är det fortfarande gamla normer och mönster som gäller. Det här visar sig också ett faktum att i den kvinnligt dominerade branschen som deltider och otrygga anställningar är vanligast. Men även i dessa branscher har männen en större andel deltider. Deltid måste bli en norm på svensk arbetsmarknad. Deltiden innebär inte bara sämre möjligheter till utveckling i arbete och därmed bättre löneutveckling. Men förföljer kvinnan ända in i döden genom att man också drabbas av sämre pensioner än männen. Det behövs särskilt... Vi kräver medborgerliga och fria och rättigheter, fullständigt fria och rättigheter för alla kvinnor i förorterna. Vi säger nej till våldtäkter och vi säger nej till vår verbala våldet. Och vi solidariserar oss med våra medsystrar i förorterna här hemma och i länder som Syrien, Turkiet, Palestina, Kurdistan, Iran och kvinnorna i Saudiarabien, Mellanöstern, Latinamerika och Sydamerika. Och vänner, vi solidariserar oss med kvinnorna i Indien som dagligen kämpar mot våldtäkter som kommer i vågor. Och vänner, vi också solidariserar oss med kvinnorna i Dakai och Sydostasien som inom textilen syr våra kläder, men de dör i hundratals utan att företagen, klädföretagen här i Sverige höjer ögonbrynen för deras villkor. Och vi kräver samma villkor och samma lön för dem också i fjärran. Och det är dags, vänner, för hela makten och hela lönen och halva makten i Sverige. Och vi kräver att aborträtten ska skrivas i FNs konventioner om mänskliga rättigheter. Och vi kräver, vänner, hela föräldraförsäkring. Och vi, vänner, det är väldigt viktigt att komma ihåg att rätten till heltid ska vara 6 timmars arbetsdag och det lönar sig och vinner vi både kvinnor och familj och alla. Så rätten till heltid ska vara 6 timmars arbetsdag och det kräver vi nu idag. Och tack så mycket och kampen fortsätter länge leva och kommande man. Och nu kommer Eva Larsson som är ordförande i Gröna kvinnor. Hej kära gröna kvinnor, systrar och bröder.
Так, хорошо? Так, хорошо. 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 Так